Kolla, nu blir det rekordförsök. Ja, alltså du, om du aldrig kan göra det så att vad fan! Gå inte ur då, vad fan är nu? Kommer inte igång med spelet. Nu då, ja. Nej! Man är i HV-vete. Åh, oh, är det en toppa här? Oj! Ska det här ändras idag eller till nästa? Ja, det är just det. Vad handlar det? Jag ställer in det i kylaren. Nu så. Nu kör vi. Klara. Färdiga. Har du knappar? P3. Det här är Martina, Kodjo och Hanna. Vi sänder morgon på P3. Vi älskar ny musik. Restart. Okej. Nu kommer på riktigt. Nu kör vi. Jag kör alltså som Sixten Jernberg. För att det är en, han har en Sixten Jernbergsk stil, min gubbe. Det lägger jag pinna på om det ska bli någon rekord. Han kommer fram, sträcker ut fint i diagonalen, kommer upp mot första högersvängen. Laggar lite, spelar ingen roll. Där är han uppe på första krönet. Han fortsätter köra diagonal. Ja, oh, han har ju sånt driv i åkningen. Det är helt sinnessjukt. Han trycker på knappen som ingen någonsin har tryckt på en knapp för. Ah! Det är bara upp för första halva biten av banan. Där kommer skaten! Mitt i, hutlotanledning. Bara för den här delen av banan, det står inga åskådare. Så här kan man fuska lite. Viktigt att ta den snabbaste linjen genom hela banan. Det är lite AO med den här. Det är lite av en silverbana, mycket platt. Det är ingen VB-bana. Här har man inte nytta av bänkpressresultat. Jävlar! Nerför! Nu går det undan, ser ni, pojkar och flickor. Där hemma i tv-sofforna. Han går i förställning. Nej, det gör han inte alls det. Ja, det var lite utför. Nu går det upp för igen. Helgutte vad det går upp för. And for all you... Kom igen nu dom. Nej, man lär ju göra det. Man lär ju köra hårt. Fy fan, jag har övat länge för det här. Han trycker. Ta in nu. Högersvängen. Halva banan är gjord. Kom igen nu. Tryck. Håll humöret uppe. Det är viktigt. På skaten. VM i motionärskiathlon. Eller blandad stil som också kallas. På vissa ställen i världen. Nu jävlar! Tryck! Yeah, this is 16 Steelberg Mountain. Fyra OS-guld. Vasaloppssegrar. Och mer kan man begära? Jo! Ett världsrekord på cross-country-banan på spelet Winter Challenge. Oh, här kommer han. Riktigt utför. Han går upp och stakar lite, ner i fartställning. Påminner lite om spurten. Basberg, Mieto. Sista vänstersvängen. Nu är det bara en lång svepande högerkurva kvar. Sen är de på väg mot målet. Kom igen nu då. Det är så här vi vill att det ska se ut i Piteå helgen. Tyckte jag, du ser exakt ut som Bert Karlsson. Nej, men ut som honom, like rekord. Jag fick inget stöd i någon som sa, nej det gör inte det, du ser inte alls ut som honom. Ledsen tjej. Ja, alltså det var just här Henke som skrev, haha, du ser precis ut som Bert Karlsson.
Karlsson. Och då gjorde jag, blev jag ju liksom, jag tyckte det var roligt naturligtvis, men också lite ledsen för att det är inte varje flickas dröm att se ut som Bea Karlsson. Men ja, den är nu uppe i typ drygt 800 likes även på vårt Instagram-konto, så att jag får väl helt bara, enkelt bara resignera. Däremot... Nej! Kör och kraschar där 100 meter innan målet. Det får inte hända, upp då! Aj, för fan, jag tappar fokus. Om man ser mållinjen. Ja, det där var inte bra. Det kommer inte att hända. Stolthet är gjort. Väga upp mig. Ah, shit. Där. Ja. 3.58.4. Det är som en lång sprint. Så skulle vi kunna be er som lyssnar höra av er. Där har vi det. Andra människor som är mer lika Bert Karlsson än jag. Save replay. Någon som sagt, det ser mer ut som en world än jag på den bilden. Så eventuellt får vi inga mejl till. Det är oerhört likt. Fan vad kul. Så kan ni väl höra av typ 3.00.sverigesradio.se eller smsa till 7250. Och då får ni skriva...